Vi börjar med första ämnet, kriminalitet. Ja, första ämnet är kriminalitet och då blir det ju en duell mellan Märta Stenevi, jämställdhetsminister, och Ebba Busch som är Kristdemokraternas ledare. Och då kommer det handla rätt mycket om våldet mot kvinnor. Nästa, ni ska prata om klimatet. Centerns Annie Lööf kommer att möta Vänsterpartiets Nooshi Dadgostar. Vad kommer bränna till allra mest här, vad tror du? Ja, tänk om det kan bli en debatt om skogens roll faktiskt i klimatarbetet. Det är möjligt. Och om vi ska gå vidare då, sjukvården. Ja. Där möter Stefan Löfven Ulf Kristersson, eller hur? Exakt. Statsministern mot oppositionsledaren i den fråga som väljarna tycker är den viktigaste, nämligen sjukvården. Sjukvården och pandemin har vi kallat det för. Men jag tror väljarna både vill få svar på hur, vad är bilden, hur har den svenska sjukvården klarat pandemin, men inte minst liksom, hur ska sjukvården nu? Jag menar, det är en vård som har slitit väldigt hårt och väldigt länge med pandemin. Och man har fått skjuta upp operationer och sådär, vilket har lett till ännu längre vårdköer. Hur ska det där lösas? Och sista duellen då, Anders, där möts Nyamko Sabuni och Jimmy Åkesson, eller? Ja, på temat migration. Precis. En helt ny migrationslag är på gång, träder till i sommar. Och det här är två partier som traditionellt sett har stått väldigt långt ifrån varann i migrationsfrågan. Och de står också en bit ifrån varann i synen på den här migrationslagen. Men de ska ju samtidigt kanske på något sätt ingå i samma lag framåt nästa val och så. Så vi tycker att det där kan bli väldigt spännande.